Ylva Martinsen föddes den 29 juni 1976 i Stensele. Ylva har totalt 9 stycken SM-guld med 4 olika klubbar. 7 som spelare och 2 som tränare. I damkronorna noterades hon för 191 landskamper. Hon var med och vann 2 stycken EM-silver, ett VM-brons samt ett OS-brons och OS-silver i det så framgångsrika olympiska spelen i Turin 2006. Från 1 april 2018 är Ylva dessutom ny förbundskapten för damkronorna. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Ylva Martinsen.